vidare på en resa i väckelsens grundstenar. Här är andra programmet och förra programmet så talade vi om väckelsens DNA, väckelsens grundbult, fundament och vad vi menar när vi talar om väckelse. Väckelse är ju ett ord som har använts väldigt mycket. Väldigt mycket, om det är lite trötta på det. Det är slitet, det är tjatigt och man sjunger gamla väckelsesånger hit och dit och de är fina. Men vad är väckelse? Och så kommer man predikant och säger, åh, nu är det väckelse här och det är väckelse där. Och man hör att det var väckelsemöten i massa tält och så undrar man, blev det någon frälst? Så vi tar lite grann tidigare programmet, förra programmet, om vad vi menar när vi säger väckelse, vad en väckelse är. Och jag fick inte med allting. Jag skulle också vilja säga att en väckelse är fylld med Bibeln. Det måste jag säga faktiskt. Att en väckelse som inte har Bibeln i fokus, där Guds ord får vara det som predikas. Alltså, det är inte värt namnet. En väckelse som vars frukt inte är att människor läser den här boken är inte värt namnet. Och en sån väckelse också som vi kan tala i nästa program. Hur man sabbar en väckelse. Ja, steg ett. Ta bort den här boken. Puts väck. Hur startar en väckelse? Återigen, ta upp den här. Läs den. Halleluja. Jag ska tala idag om hur vi startar en väckelse. Hur du och jag kan vara en väckelses initierare. Startare. Hur vi kan följa lammet då. Jag vill bara säga först egentligen att väckelse å ena sidan så är det någonting som Gud initierar. Det är någonting som helig ande startar. Så det bara sker, det bara händer. Ta Mose vid busken, va? Någonstans, det var inte väckelse, men det var Guds närvaro här, va? Om vi tar det som exempel igen, att Gud, han bara dök upp. Alltså det hade inte varit 40 personer som har varit där och fastat och bett i 40 dagar, 40 nätter vid den här busken innan han kom. Utan Gud bara bestämde sig för att dyka upp. Och så på ett sätt så är det att väckelsen initieras under helig ande. Det bara händer någonting. Samtidigt som det är så att den helig ande går före och följer efter när det är väckelse. Att det bara sker. Någonting bara bryts igenom. Så är det också så att du och jag, vi kan be så det börjar skaka. Vi kan gå i tro på hans löften. För Guds löften. Vi tar den här Bibeln och börjar tro på den fullt. Att inte bara tro på den halvt. Utan vi börjar tro på vad som står här. Och läser och låter tala in i våra liv. Och att vi börjar agera ut det här. I mitt liv. Runt omkring mig. Att jag börjar be för sjuka till exempel. Jag börjar predika evangeliet. Ja, men då blir det väckelse. Och så skapar vi en plats. Där den helige ande kan röra sig. Och det är människor blir frälsta. Så att vi kan också initiera väckelse. Även om han går före så vi kan säga. Men Gud, du har, alltså för, men helige ande, han har redan gått före. Han har ju sänt ordet för Guds skull, om man får säga så. Alltså han har ju redan gått före. Så vi kan dra igång en väckelse också. Och vi kan börja agera på det. Så att en väckelse förlängs. Väckelse. Det handlar inte om att ha roligt. Det är kul såklart. Och vi ber om väckelse och tänker att det blir bättre sen. Och det ska bli väckelse för att då blir det bara, så nu är det så jobbigt. Och så, så att det är så bra. Men väckelse är jättejobbigt. Det blir förföljelse. Och det blir arbete. Du ska ta hand om frälsta som kanske en del kommer rätt in och blir berörd av anden så att allting bara sker på en gång. Och andra kanske man måste jobba med, man måste lärjungen träna. Alltså, när Petrus blir kallad till att bli människofiskare, det här är så starkt. Följ med mig nu. Petrus kallas till människofiskare, han är ute och fiskar, va? Händer ingenting hela natten och han är fiskare, han vet vad han gör, va? Så kommer Jesus och säger, kasta ut nätet på andra sidan. Och egentligen så är det inget trick, det är inget magiskt. Men det är hans röst. Han gör det en gång till. Så kommer det fisk. Så mycket att båten håller på att sjunka. Och båtar är ju en bild på församling. Väldigt ofta, eller hur? Tänk att det kommer så mycket fisk. Att båten sjunker. Och Petrus hela företag. Alltså utan båt, inget företag. Jag håller på att kapsejsa. På grund av ett överflöd
av fisk, av välsignelser och i vårt fall människoliv. Och han kallar in en kollega som har sin båt, och även den båten håller på att sjunka på grund av skörden. Näten som är så överfulla. När vi blir människor fiskar, vet inte vilken bild du har. Ofta har jag en bild av att man sitter och metar och tar en i taget och hovar in. Man kanske sitter och pimplar lite grann så här, va. Men det som är på Petrus näthinna, när han är kallad för att bli människofiskare, det är den där gången där hans båt nästan sjönk. Och kollegans också. Allt höll på att krascha för att det kom så mycket fisk att de inte visste vad. Och när Jesus rör sig så är det här som sker. Det är vad väckelse handlar om. Men det blir också jobb. Tänk om församlingen håller på att krascha på grund av fisken. Människofiskarna. Tänk dig i Sverige. Tänk dig din församling. Kanske din husförsamling, eller om du har en större församling. På 100 eller 200 eller 1000 pers. Tänk om den skulle krascha nästan. Sjunka på grund av fisken. Det är Guds plan för din församling. Halleluja. Det var veckan så handlar om. Väckelse också, det handlar inte om att ha roligt eller sådär. Det handlar framförallt om att möta hans helighet. Jesus. Det handlar om att han är dyrbar. Han är värd allting. Mer än allt annat. Alltså minsta droppe av hans blod är värt mer än vad hela världen kan uppbringa av värde. Det är honom det handlar om. Det handlar om överlåtelse. Omvändelse. Det är inget komplement. Utan det är centrum. Det är vad vi gör. Vi omvänder oss. Det är inget 50-50, utan det är total, radikal överlåtelse och omvändelse. Och det börjar en väckelse med, och vi läser i Bibeln hur domen börjar med kyrkan, men också väckelsen börjar med kyrkan. Det här hänger ihop. Vi renar oss och gör oss redo. Och den som tror att det ska bli lättare att vara kristen i Sverige, blir väckelse, den personen har både rätt men också fel. Det blir säkert lättare, det blir roligare. På ett sätt blir det roligare faktiskt, för det är gott när människor blir frälsta. Det är en sån underbar glädje. Men det blir också mer konfrontationer. Kommer det mer skriver i media? Kommer det mer skandaler? I alla fall kommer de försöka hitta på skandaler som egentligen är bara Guds rike. För att det blir en klass. Jesus rike är inte av denna världen. Han var ett korsfäst. För att hans rike var inte av denna världen. Så när han kom med sitt rike, eller kommer börja regera, ja, det där mörkret i Sverige, det kommer börja skrika och förbanna och slita sig och hålla på. Men så trängs undan. Men vill du ha lugn och ro, då är det bättre att vara en ljummen kristen. Då får du lugn och ro och fri. Får du väckelse, då får du förföljelse, konfrontationer, mer kraft. Det är mer värt. För ljummenhet kommer han spy ut, så att det egentligen är inte så mycket att välja på. Men du får mer lugn och ro innan det blir utspyd, såklart. Men det blir mer jobb. Konfrontationer, du måste träna lärjungar. Och det är inte så att ja, men det andra, du måste göra det. För det kommer så mycket skörd att du inte har något val. Hur oerfaren du än är, så du måste vara med. Det är bara så. Alla måste vara med. Och du kommer få möta Jesus. Hans här, du kommer få bli använd, för det händer någonting. Men du måste be mer. Det kanske blir fler bönenätter. Jättejobbigt. Och jättehärligt. Att ta tiden, inte bara prata om det, men att faktiskt ta en natt från 10 på kvällen till 7 på morgonen. Vad sägs om det?
Det blir mer jobb i en väckelse. Halleluja. Det är främst Guds härlighet vi får se en väckelse. Främst. Mycket annat också, men vi får främst se det. Samhällsförvandling som vi ber om, men det är sekundärt. Politisk seger, det är sekundärt. Fler kristna friskolor, det är sekundärt. Samhällsetik och moral, det vore jättebra om det får förvandlas efter Guds rikes bild, men det är sekundärt. Till och med fler frälsta är sekundärt. För han kommer först, men han kommer att ge oss det. För att han är ute efter det, och framförallt är han ute efter frälsta. Men Guds härlighet är centrum. Och han sträcker sig ut. Tack Jesus, det är så otroligt mäktigt. Och vi kan försöka fokusera på väckelsens frukt. Det vill säga fler frälsta. Det vill säga samhällsförvandling. Vi får bara be för att Gud ska förvandla vårt samhälle. Så sätta upp gränser och hålla på mot skolor och etik och allt det här. Vi håller på att be för väckelsens frukt. När vi kanske främst borde söka mästaren. Vi kan be för väckelsens frukt och kalla det för väckelse. Men när väckelsen handlar om Jesus. Om vi fokuserar på den underbara, helige mästaren, den dyrbara, han som dött för oss, för den där Jesus. Vi fäster vår blick på honom, närmar oss honom seriöst. Först och främst och sekundärt och för tredje och för fjärde. På, alltså att vi för hela listan fyller upp Jesus. Om vi söker honom. Då kommer väckelsens frukt ändå. Och då kommer den med en mycket större kraft och härlighet än om vi hade fokuserat på frukten. Så Jesus först. Hur man startar en väckelse? Ja, Jesus först. Väldigt mycket Jesus. Om vi kollar i kyrkohistorien så har nästan alla väckelser börjat med bön. Och vi kan säga så här att bön föregår väckelse. Och för den delen, om vi kollar på 2018, så får man säga att det var ett bön den står på många sätt runt om i Sverige. Vi kanske kan säga ännu mer bön, men någonting skiftade, eller hur? Att vi börjar be mer. Uppmaningen för år som kommer är att inte sänka nivån då. Vi får bestämma vad vi vill göra med Jesus. Uppmaningen är att höja nivån på bön. Hur startar en väckelse? Ja, säg inte bara, det börjar med väckelse 2018 och massa bön. Sen så slutar vi och så går vi på väckelse och allt annat. Nej, vi måste öka bönen nu. För att det som var 2018 framstår som lite bön. Fast det var ett sånt stort skifte i Sverige. Låt det framstå som lite bön. Vi jobbar för det, va? Bön föregår väckelse. Bön underhåller väckelse. Och bön förlänger väckelse. Att den fortsätter. Så vi kan bestämma framtiden. Gud kan gripa in. Han har en plan, en blueprint över Sverige som han inte är klar med. Men vi kan bestämma om vi vill vara med i det. Vi kan be så att det skakar. Vi måste också följa efter Jesus. Och även när de hade bett lärjungarna så att det skakade, för det gjorde de i Apostlagärningarna 4, så var de tvungna att följa Jesus. Så starkt. Att följa anden, någon har sagt så här på engelska, jag vet inte hur man får det bättre på svenska. To yield is to move. Alltså att väja för anden. Att ge honom utrymme. Man backar så att han får scenen. Men när jag väjar på en korsning, va, med bilen, då står jag still, eller hur? Men när jag väjar för anden och backar genom utrymme, så måste jag göra tvärsom. Det är att röra sig. Men jag följer honom såklart. Att väja för anden, det är att röra sig framåt. Alltså när vi ber, när han kallar till ett be, då ber vi.
Vi måste be. Vi kan inte bara säga, han säger bön, så vi ska... Nej, säger han vi ska be, då ber vi. Ska vi upp oss dansa, då dansar vi. Vi ska tala tungor, då talar vi tungor. Ska predika, så predikar jag. Ska vi be för sjuka, då ber för sjuka och gör i tro. Vi gör allting. Vi följer anden. Att väja för anden är att röra sig. Inte hur som helst, men efter honom. Men du måste följa med. Hur du startar en väckelse, det behöver gå med väckelsens gärningar också. Det är att du ger sig till Jesus, att du helgas. Låter den heliga ande forma dig, frukten. Men också att du predikar. Men ta Matteus 7. En del frågar så här, vad är Guds plan för mitt liv? Ja. Gör så här. Och där du går fram skall du predika. Himmelriket är nu här. Bota sjuka, uppväck döda. Gör spetälska rena och driv ut onda andar. Det som du har fått som gåva, ge det som gåva. Gör vad du vill med ditt liv. Gör vad du vill. Bli sjuksyster. Bli vd. Bli bilförsäljare. Bli bilreparatör. Bli aktiehandlare. Bli programmerare. Bli trädgårdsmästare. Jobba på ICA eller Hemköp. Gör vad du vill så länge. Där du går fram ska du predika. Himmelriket är nu här. Bota sjuka. Uppväck döda. Gör spetälska rena. Driv ut onda andar. Ge som gåva det som du har fått som gåva. Gör vad du vill i ditt liv så länge du gör detta. Den här, Jesus har kallat dig till det. Här står det i Matteus 10, vers 7 och 8. Gör vad du vill i ditt liv, men gör detta. Gå i väckelsens gärningar. Bota de sjuka. Och när vi ser väckelse så ser vi liksom att folk blir frälsta. Varför då? För att folk predikar. Och det måste du göra med frimodighet. Ställ dig upp. Och det är en tid för oss att gå ut. Gå ut, gå ut. De bad Karl-Erik Salberg. Vår älskade vän Karl-Erik Salberg. Tidigare direktor i Klara kyrka. Hur ser man väckelse? Hur får man se folk frälsta? Han gick upp i talarstolen och sa han, gå ut. Sen så gick han ner igen. Jag tycker det är rätt klokt. Gå ut. That's it. Gå ut. Så lätt är det. Hur når vi Sverige? Men gå ut då. Gå ut. Sitt inte och tryck på din stol i kyrkan. Gå ut. Du har det. Du kan det. Det som händer i väckelse, det är att folk börjar tro på hans löften. Men hans löften var ju inte mindre sanna för 3 år sedan. De är lika sanna då också. Även om en vecka ska ta slut. Det gör det inte alls. Gå ut och gör vad han har kallat dig till. Bota sjuka. Predika att nu är himmelriket här. Uppväck döda. Det går alltid. Rena spetälska. Driv ut onda andar. Döp folk i vatten. Det går alltid. Ta folk till kyrkan. Bjud med en vän. Be för dem. Det går alltid. Gå ut. Gör väckelsens gärningar. Folk, det är många nyfrälsta som går ut och gör det här för att de får sin liv förvandlade. Så säger man, ja men det är de som får sin liv förvandlade, de har skillnaden. Se inte ner på ditt vittnesbörd. Gå ut. Alla kan predika, alla ska predika. Tack Jesus. Väckelse, att starta en väckelse, det är en Josua-generation. Josua, han var äldst i sin generation. Alla andra hade dött utom Kaleb. De ville inte gå in. Josua gick in i landet. Israels folk var inte kallade till att sitta och försvara sina gränser. Israels folk skulle inte försvara öknen efter 40 år. De skulle inta. Vad gör du? Vad gör våra kyrkor? Vi sitter och försvarar gamla positioner. Men vi ska inta. Det har han kallat till. Sätt igång en väckelse så. Läs Bibeln också. Fyll dig med den. Be. Sök Herren. Lön med den helige ande. Ta dig tungor. Sätt av en timme per dag. Ta dig tungor. Bönenätter. Vad är relationen? Alltså, Jesus. Du måste låta Jesus lysa igenom dig. Jesus går det som har fått som gåva, säger han. Därför måste du spendera tid med honom. Att väckelse,
Om ni har sett att göra i Väckelsens gärningar, så är det inte att hålla på med en massa Marta-grejer. Va? Utan vi måste också vara Marior. Jesus, han drog sig undan för att vara med Fadern. Nu måste känna honom, och där är också tid att inte bara böna, utan att du måste söka honom för dig själv. Du måste det. Och det är inte krav, att säga bara om det är nåd och alltså inte religion, men att vara med Jesus och som Maria, det är inte religion, det är en nåd. Vi har vänt på det ibland som att säga att spendera tid att ta tid och tala en timme i tungotal och vänta på honom och sitta still i ett rum och bara vänta på Jesus att han ska dyka upp. Vågar du det? Säga, men jag ska inte prestera. Men du, är det bättre att vara som Marta då? Säga, ja, Maria presterar. Hon sitter och talar i tungor och ber med Jesus. Men nej, det är prestation, så jag ska gå runt och stöka runt i köket istället. Ja, då har vi vänt upp och ner på alltihopa. Ta tiden med honom och vet att du kan det. Tro på hans löften också. Sluta tro på djävulens löften. Tro på Guds löften. Alltså, många grunder är deprimerade över sina liv och allt är så jobbigt. Fäst blicken. Det är dags att han har gett oss en härlighet. Han har gett oss en sån extrem härlighet. Lyft blicken bort från allt jobbigt. Tänk på det som är i himlen och inte på det som är i jorden, står i Kolosserbrevet 3. Det finns så mycket trams man kan tänka på. Sluta upp med det. Nyheten är intressant att följa med, men tänk främst på det som är uppe i himlen. Vi ska förlösa himmelriket ner, va? Jag säger kort också ett tips. Det som vi gör i vår församling, som jag finns med i Stockholm. Det är nåd att få med där. Vi har skattjakter. Ett enkelt sätt att gå ut och nå ut. Där vi samlas i stan. Vi ber. Vi gör det varje vecka. Frukten är att inte bara ser varje vecka, men frukten är att folk blir frälsta. Och sen så, folk börjar göra samma sak hela tiden. På arbetsplatser, på tunnelbanan, vart som helst. Det är frukten av det. Men vi samlas en gång i veckan. Så ber vi. Söker kunskapsord. Och det kan vara vad som helst. Det kan vara tandverk, en gul hatt, en plats. Vi samlar ihop dem. Skriver igenom på en lapp kanske, eller kommer ihåg dem. Sen tar vi skattjakt. Vi går ut och söker efter de här orden. Går till den platsen. Letar efter den där hatten. Sen går vi fram och säger: hej! Du är våran skatt! Vi har sett att vi ska träffa en som är gul hatt, och det råkar ju vara du. Får vi be för dig? Och folk vill gärna ha förbön. Folk är så hungriga på Jesus. Och det är så lätt att be. Bara fråga lätt: får jag be för dig? Får jag välsigna dig? Om inte, säger jag, men vad ska hända? Säger de nej, så men okej, okay, Gud välsigna dig. Jesus älskar dig. Hej då, ha en bra dag. That's it. Eller så får vi be. Kanske var den tanden att som de fick kunskapsord om, kanske den som hade den gula hatten hade samma sak. Så säger, du, vi såg en gul hatt och en annan såg en tand som hade den här tanden. Det är du och båda. Du, Gud har talat, så be för herande. Be mig en kort enkel bön. Tack Jesus att du älskar Jeanette. Vi välsignar henne just nu. Tandverket går i Jesu namn. Amen. Fråga hur det känns. Ibland är det bra, ibland är det inte bra. Så säger, får vi be en gång till? Så ber vi en gång till. Och så ser vi ett helande. Det är så lätt. Så gör vi. Skattjakt. Gud. Det är ett enkelt sätt. Barnsligt sätt. Men vi går ut. Tränar oss till det profetiska. Se vad Gud har förberett. För det finns människor som ännu inte har mött en kristen. Som inte har en kristen mormor. Som inte är bönebarn. Som inte har en kristen i släkten på arbetsplatsen. Vi ska möta dem också. Du kan bära väckelse. Du kan starta väckelse. Du kan leva ut det. Lev också i relation. Vi ska tala om hur man sabbar en väckelse sen. Det finns jättemycket att tala om där. Hur startar en väckelse också genom att inte göra det andra då. Men det är tid för Sverige. Det är tid för dig. Nu har jag tagit väldigt, väldigt kort. Det här är ytligt sammanfattande. Man kan säga mycket mer. Mycket, mycket, mycket mer kan man säga. Men här har du någonting med det. Hur vi startar en väckelse. Tro på Jesus. Gå med honom. Det är viktigt. Är ditt liv värt att dö för? Lev för Jesus. Hans härlighet ska lysa i dig. För att han älskar dig. Gud välsigne dig, min vän. Det är kul att vara kristen i Sverige idag.